inte än de hade. Men vänta! Chronic är borta och Mr. Boots har Crux fortfarande tidigt för evigt. Det betyder att Crux fortfarande måste finnas här någonstans. Vad är det? Jag har redan sagt det! De ligger! Mr. Boo hade fel! Du var inte borta i tiden! Nej, det är ju fullständigt! Kom, jag gömde det här precis under näsan på honom i åratal! Jag visste att jag hade sett hjälmen förut!